Klockan är 10. 10. Klockan är 10. 10. 10. Klockan är 10:15. 10:15. 10:15. Klockan är 15:15. Kvart över 10. Kvart över. Kvart över. Tio och femton. Kvart över 10. Klockan är 10:30. 10:30. 10:30. 10:30. Tio och trettio. 10:30. Klockan är 10:45. 10:45. 10:45. Kvart i 11. Kvart i. Kvart i. Kvart i 11. 10:45. 10:45. Kvart i. Kvart i 11. En gång till. Klockan är 10. Klockan är 10. Klockan är 10:15. Klockan är 10:15. Klockan är 10:30. Klockan är 10:30. Klockan är 10:45. Klockan är 11:15.